här blir bra hörni. Välkomna till ICA på Idrefjäll. Vi har ju hållit det här lite hemligt, men under sommar och höst så har vi ju totalt renoverat hela butiken. Vi kommer öppna en större butik med ett större sortiment. Vi kommer erbjuda grillat, nybakat, vi kommer ha nya kasser, självskärning. Och bäst av allt, utöka öppettiderna från klockan 7 till 21 varje dag. Jag önskar er varmt välkomna upp till ICA på Idrefjäll. Ni kan sitta hemma i stugan och beställa era matvaror i lugn och ro. Ni kan sedan hämta kassen här på plats i butiken eller så får ni dem utkörda till stugan.